Hej, jag heter Lina Teir och jag är dramatiker och regissör och lärare bland annat. Och jag står nu här på en bro i Oslo, för det här är ett ställe som inspirerar mig. Det är ett ställe som heter Blå. Och ja, om ni tittar runt oss lite här så ser ni att det finns allt möjligt man kan bli inspirerad av. Och miljöer som gör att man ja, kanske får nya idéer. Och kanske också får nya idéer om vad scener kan vara för någonting. För workshopen som jag ska leda heter Nya scener. Och under den så ska vi både utveckla nya scener, alltså nya teaterscener, filmscener, eller vad det nu blir. För vi ska också hitta nya sätt att hitta scenrum. Och nu ser ni också att jag är ju här mitt bland människor. Så det kommer vi att vara. Och då kan man ju kanske styra det själv, hur nära dem man vill vara, på vilket sätt de ska vara med. Men vi kommer att sätta ut scenkonsten i olika miljöer och de miljöer som ni blir inspirerade av. Och som kan finnas på olika håll i Finland eller som kan finnas utanför Finland också. Om det är någon utanför Finland som vill vara med på den här workshopen. Det kommer att bli någon slags hybrid mellan scenkonst och film och stream. För vi kommer att jobba på Zoom. Och vi kommer att samarbeta och ha ett gemensamt tema. Men sen så kommer det att hända olika saker. Och så blir det en digital föreställning som blir live till slut. Så vill du vara med på ett sånt här experiment för att du tycker om skådespeleri, du tycker om film, bildberättande eller du bara vill hoppa på någonting helt nytt som du aldrig har testat förut. För det har inte jag heller gjort. Så då är du jättevälkommen med. Och ja, jag vet inte vad du inspireras av. Jag vet inte varifrån du kommer att streama, men jag ser jättemycket fram emot att du är med. Och jag svarar gärna på frågor på Instagram, Lina Teir, ifall du har några frågor om den här workshopen och undrar om det är någonting för dig. Så jag hoppas att vi ses.